till årets entreprenör eller årets entreprenörskap. En kategori som har funnits med i webbstjärnan lika länge som webbstjärnan har funnits. Och de nominerade är följande bidrag. Be Seen IO. En grym marknadsföringskanal för ett UF-företag som har startat en lokal webbbyrå. Med tydliga kopplingar till läroplanen kan man tvivelsutan förtjäna sin nominering. Sjukt ambitiös utbrast en jurymedlem efter besöket på den här webbplatsen. En webbplats som också vinner VM i den mest utförliga omsidan. Grattis! Till de nominerade är också Five Prints som är en snyggt utförd webbplats så stilren med förmåga att skapa ett köpbegär. Sprunget ur den småländska myllan har denna entreprenör letat sig fram till juryns hjärta med sin smarta och snygga affärsidé. Gångbar, minst sagt. Grattis, Five Prints. Och så nominerade juryn också Vicky Judia för en visionär idé med ett vällovligt syfte som vill göra information tillgänglig för alla. Här möter vi crowdsourcat entreprenörskap som bygger på skolans värdegrund. Tillgängligt och medskapande i en vacker symbios. Allt på ett omtänksamt sätt. En sajt som tänker utanför boxen. Men precis som i många andra kategorier så har vi några specialomnämnanden som juryn vill ändå nämna. Och här går specialomnämnanden till en webbplats som heter Himlagrönt. Som får ett specialomnämnande för att de har en himla bra webbplats vars syfte är att förbättra världen. Yes! Ja, då var det vinnarna, Ola. Då tar vi vinnarna och då börjar vi alltså traditionsenligt med bronspengen. Och då lyder motiveringen. För en, citat, sjukt ambitiös webbplats som använder open source och tydligt visar det för alla besökare. Det är gänget bakom Be Seen! Yes! Här kommer de alltså direkt ifrån Gurkstan, Västerås, upp på scenen. Hej Viktor, hur är det med dig? Det är bra själv då. Jo, det är väldigt bra. Alltså, det är gott att vara i storstan liksom. Man bara känner storstadspulsen. Kan inte ni berätta lite grann om den här sajten? Yes, vi har ju sajten för vårt UF-företag. Vi är en lokal webbbyrå i Västerås som jobbar med utveckling av webbaserade affärslösningar. Det här heter alltså Be Seen. Vad är det som gäller om man ska synas i mediabruset 2016? Nej, men det gäller att etablera sig på nätet, ha starka sociala medier och ja, kör på. Bara mata på. Ni tar studenten nu, va? Kommer det här leva vidare? Nej, jag är inte exakt det här med ett liknande. Härligt. Kristina, vad håller på rulle? Jag måste ju ändå liksom gratulera er igen, för ni är väl ändå de som låg bakom Är det öppet också, är det inte så? Och hur gick det med den sajten då? Jo, men den gick det ju bra med, men vi la ju tyvärr ner den eftersom den också är en del i ett UF-företag och det ska läggas ner. Men ja, det gick bra. Alltså, jag vet ju hur juryn resonerade kring den. Och jag vet ju hur juryn resonerade kring den här. Så de var ju bara så, men gud, det här är ju inte elever som står bakom. Det här är ju på riktigt. Så ni ska verkligen ta med det. Att ni inte luras, utan att ni gör ett så otroligt proffsigt material som är så schysst att titta på. Hur har ni lärt er allt detta? Ja, då får du snacka med han till vänster om mig. Är det du som är den? Ja, men det är väl ett stort fritidsintresse för mig och det är någonting jag har lagt mycket tid på. Ja. Så. Och så de andra, vad gör de då? Om det är du som liksom får det så se sådär proffsigt ut, vad gör de? Är de bara liksom de schyssta, de här som ställer framför för att du ska... Nej, men de sköter själva företagandet. Ja, okej, okay. Så att de är liksom vd och ekonom. Exakt, och sådär. Exakt. De tre musketörerna från Västerås. Ja. Stort grattis! Stort grattis! Då rullar vi in på guldpengen. Motiveringen lyder: för en snyggt utförd webbplats, stilren och med förmågan att skapa ett köpbegär. De heter fiveprints.se. Och nu är det så underbart att det är delat guld. Välkommen upp och bara gotta in dig. Det är ett gäng till som vinner guld för en visionär idé som visar att det skulle kunna vara möjligt att göra all världens kunskap tillgänglig för alla. Och det gänget heter wikijudia.se. Välkommen ut också! Vi börjar med Edith som håller på med de här härliga posersen. Hur fick du den här goa idén? Det var mamma egentligen. När hon ville ha ett citat som hon såg på en tavla i en affär, och så fixade jag det till henne
genom mina kanaler då. Vilket citat är egentligen det mest sålda än så länge? Jag säljer mest egendesignade posters, så posters som egentligen är designade efter kunden. Och vad vill kunden ha? Är det selfies på poster? Har du kommit dit än? Nej, det har jag inte gjort. Nej, det kommer kanske lite senare. Kristina, vad har du för några frågor i din frågebank? Jag har ju Edith har jag värsta. Ja, det är bra. Nu kommer det en riktig rackabajsaffare här med idag. Ja, den är riktigt nästan. Så här var det. När juryn tittade på din webbplats och sa de så här. Ja, det där är ju någonting som många andra vill ha. Och när det är så schysst presenterat så vill vi också ha det, fast vi kan ju inte tänka oss att vi ska säga att vi skulle vilja köpa. Hur lyckas du med det? Att någon som inte tycker så här att ja, men en sån här citat vill inte jag ha på väggen, men jag vill ändå köpa det. Hur lyckas du med det? Ja, det var en svår fråga. Jag försöker väl göra sidan så inspirerande som möjligt för alla, för det är det jag vill, att när man går in på sidan så ska man vilja köpa en poster. Så det är väl det jag försöker. Och det har du verkligen, verkligen lyckats med. För vi satt där med så här supernördiga jurymedlemmar som alla bara sa, nej, men vi vill inte ha citat på väggen, men vi vill köpa hennes grejer. Så stort grattis. Bra jobbat, Edith. Och sen har vi en karslug som står här bäcken mot bäcken ifrån Wikijudia. Då undrar man ju, vilken sån här förinspelad datorröst var det som fick er att börja med att själva spela in ljud på Wikijudia? Nej, men det är väl en blandning av alla de här datorinspelade som jag tycker är väldigt jobbigt att lyssna på själv. Skulle man möjligtvis kunna få lov att spela in på Wikijudia även om man pratar skånska? Ja, då för er som förstår. Det är ännu bättre än jag. Alltså jag måste bara citera här från er sajt. Så står det så här. Just nu finns det 6 artiklar i Wikijudia. Bara 2,833,133 kvar att läsa in. Och då undrar vi, när beräknar ni att vara klara med arbetet? Ja, vill du hjälpa till att läsa in så går det ju fortare. Men... fast jag säger att jag kan tala både på ut- och inandningen. Så vi kanske kan fixa det innan midsommar. Ja, vi har det som mål då. Ja, vi har det. Kristina, varsågod. Jag har ju också läst på din omsida och där står det ju att du har en ambition om att alla elever i svenska skolan skulle kunna läsa in det här. Vad tror du krävs för att du ska få skolan att säga, ja, men vi läser in Wikipedia-artiklar? Jag tror väl att man behöver först och främst man få, att folk, fler får veta att det här finns. Och sen ja, att de märker att det behövs. För det är många som inte, eller det tar väldigt lång tid för många att läsa artiklarna och att det finns ett behov av det. Mm. Om man tittar på bara din skola, hur många av dina kompisar har liksom påbörjat arbetet att läsa in artiklar? Ja, just än så länge har det inte varit jättemånga. Men det är några stycken i alla fall. Ja, det är några som har hjälpt. Schysst. Så då kommer det mer då? Det kommer mer. Ja, vad härligt. Underbart. Stort grattis till bägge två. Bra jobbat. Guld.